Erik heter jag och jag jobbar på Nationellt kunskapscentrum om Kina på Utrikespolitiska institutet. Och här är min kollega Alexis. Och ja, vi tänkte komma med lite boktips. Ja, men vad har du för med dig för boktips idag? Jag har en väldigt fin bok med mig här av den kinesiska författarinnan Tan Xue. Vårt tema är ju Kina förstås, eftersom vi jobbar på NKK. Det här Tan Xue, om ni har varit följt medieuppståndelsen kring Nobelpriset, så vet ni att hon var en av de mest förutspådda kandidaterna. Det är en väldigt produktiv kinesisk författare som nu börjar komma på svenska. Äntligen! Den här boken heter Kärlek i det nya årtusendet. Det är en av hennes lite nyare. Och den här tycker jag är en väldigt rolig bok. Den handlar alltså mest om olika kärlekshistorier. Men det är också på typiskt Tan Xue sätt en ganska surrealistisk roman som väver ihop både nostalgi och transformation med en mängd olika intressanta kärleksförvecklingar. Vad ska du läsa, Erik? Det låter superspännande, måste man ju säga. Jag har med en lite annorlunda bok. Shen Zhongwens Gränsland, som är lite av en klassiker. Man kanske kan beskriva den som en väldigt vacker och lågmäld utopi från det kinesiska 1930-talet. Och det som är intressant med den här boken är väl kanske att, som du vet, att 1930-talet i Kina var en väldigt turbulent historisk period. Men historien förekommer knappt i den här boken, utan den fokuserar helt på den här väldigt avlägsna, avskalade världen mellan Hunan-provinsen och Sichuan-provinsen. Ja, så det är väl lite mitt julklappstips. Det måste jag också ta och läsa. Tack så mycket och god jul från oss på UI. Tack för oss.